Jag ska lösa den här, men för att kunna använda pq formen eller som den i den här boken heter, lösningsformen så måste jag dividera samtliga termer med 4. För att Jag behöver x2-termen ensam, så jag får x i kvadrat plus 28 genom 4, det blir 7x där. Och Här har jag minus 15 fjärdedelar. Och det här är lika med 0. För 0 delat med 4 det är 0. Och då kör jag pekiformen här då. Så x är lika med halva den. Med ombytecken. Så halva den. Det är ju detsamma som att säga minus 7 halva. Sådär. Plus minus roten ur. 7 halva i kvadrat. Behöver inte tänka på minustecknade för någonting i kvadrat. Det blir ju alltid positivt. Och så sen plus här minus när jag stoppar in det så blir det plus 15 fjärdedelar sådär. Så jag får att x är lika med minus 7 halva plus minus och så sen så räknar jag ut vad det här är. 7 kvadrat är 49 och sedan har jag 2 kvadrat är 4 plus 15 fjärdedelar. Och vad är det här då? Jo, 49 plus 10 det är 59 och 59 plus 5, eh, 59 plus 5 det är 64. Så när jag tar det här så får jag då x är likadant minus 7 halva plus minus roten ur 64 genom 4. Så jag får att x är lika med minus 7 halva plus minus roten i 64 det är 8. Oj. 8. Genom roten i 4 det är 2. Så plus minus 8 halva. Och så sen får vi då vår första lösning. Då ska jag ta minus 7 halva minus 8 halva. Det här då. 7 halva minus 8 halva. 7 plus 8 det är 15. Så det blir minus 15 halva. sådär. Och den andra lösningen den är då minus 7 halva plus 8 halva. Och det här blir då detsamma som en halv. Så där, så svar. X1 är lika med minus 15 halva. X2 är lika med en halv.